Det är kvällen den 19 juni 1865. Ensam i sin cell sitter kyrkoherden Anders Lindbäck och begrundar sitt öde. Om jag bryter i tu ditt liv denna stund, bär det löfte om sanning och ljus, om att evigt få leva berikad och sund vid foten av herdarnas hus, som att leva igen en välsignelse stor i den himmel de saliga bor, att få träda gudomligt på vägar vi känt med kära som jorden har sänt. Så förlåten jag är hos min Herre och Gud, som allsmäktigt leder min väg. Som ett omaka par mina händer skall be för den jorden där synden blir kvar. Vid sidan av liv med en utmätta tid få vandra tillsammans igen och vara som vän utan plåga och strid, som bak på en blommande äng. Så förlåten jag är hos min Herre och Gud, som allsmäktigt leder min väg. Som ett omaka par mina händer ska be för den jorden där synden blir kvar. Efter en orolig natts sömn vaknar Lindbäck till en ny dag. Han vet vad som väntar. Det är dags för rättegång i rannsakningsmålet mot honom, där han står anklagad för att med arsenik ha dödat Anders Lysén, Karin Persdotter och Nils Pettersson. Även kyrkoherdens hushållers gammal cell Johanna Ågren står anklagad för innehav av arsenik och för att ha varit kyrkoherde Lindbäck behjälplig. Förfärade och förtvivlade församlingsbor har anlänt, liksom representanter för riks- och lokaltidningar. Och rättegången väckt stort intresse runt om i hela landet. Rättegången leds av den unge, oerfarne häradsdomaren Holm, som vid sin sida har häradsskrivaren Höglund. Lindbäck har i ett protokoll fört förhör i länsfängelset den 11 juli erkänt tre mord. Närvarande vid det förhöret var biskop Sundberg, landshövding Ekström och landssekreterare Trägård. Av protokollet att döma ses dagens rättegång mer eller mindre som en formsak, för inte kan väl Lindbäck återta sin bekännelse vid dagens rättegång, eller kan man det? Jag fick alldeles nyss ta del av ett brev som Lindbäck skrivit till landshövding Ekström. Av brevet att döma kan vi nog inte ta för givet att Lindbäck kommer att vidhålla sin bekännelse från länsfängelset den 11 juni. I brevet antyder nämligen Lindbäck att han planerar att återta sin bekännelse. Jag vill att ni ska vara medvetna om denna antydda möjlighet. Dagens tingsförhandlingar gäller rannsakningsmålet mot den häktade kyrkoherden Anders Lindbäck, vilken är anklagad för att medels gift ha avdagatagit åtskilliga personer. Härmed pålyses så rannsakningsmålet mot kyrkoherde Anders Lindbäck. Och jag ber Fredriksman Olofsson föra in den tilltalade. Kyrkoherden kommer ta det.
Ha förtröstan, kära församlingsmedlemmar, ha förtröstan. Vid förra rättegångstillfället den 31, sistlidna månad, dömdes kyrkoherde Lindbäck mot sitt nekande till fängelse i avvaktan på vidare utredningar i målet. Sedan dess har saker tidmatt som nu inledningsvis ska redovisas inför häradsrätten. Jag har här i min hand bekännelseprotokollet ifrån den 11 juni. Ur detta protokoll ämnar jag nu att själv föredra det inledande avsnittet och därefter be kyrkoherde Lindbäck att själv föredra det avsnitt som innehåller hans egen skriftliga bekännelse. Således. Protokoll hållet och länsfängelse till Karlstad den 11 juni 1865. Närvarande herr landshövdingen och riddaren Ekström, biskop Sundberg samt landssekreterare Trägård. Lindbäck framlämnade en av honom i fängelset uppsatt skriftlig bekännelse. Så lydande. Ja. Jag, Anders Lindbäck, föddes 22 december 1803 ute i Bretved, Brålanda socken, Frändefors pastorat. Fadern, bonden Sven Andersson och modern Lisa Olsdotter var i hemmet till 1820. I februari detta år intogs jag ute i Vänersborgs skola. Havande fattiga föräldrar uppehöll jag mig med upppassning och mathämtning. Fick sedan matdagar och 1822 kondition. Lämnade Vädersborg 1824. Genomgick Skara fjärde klass och gymnasium. Student i Uppsala 2 februari 1834. Blev då sockenadjunkt inom Örs pastorat och samma år gift med mamsell Fredrika Charlotta Bergman och med henne tvenne söner. Jag vistades ute i Örs pastorat och tjänstgjorde som förste pastorsadjunkt och förste komminister till 1 januari 1861, då jag tillträdde här i Silbodals pastorat. Ja, det är allmänt känt vad här i Silbodal behövde göras. Den härstädes varande olyckliga lanthandeln hade utarmat och demoraliserat. På krogen förstördes ungdomen. Dit förde dock fattigjonen sina uttag till utbyte mot kaffe, socker och brännvin. Jag avgav ett litet herdabrev jämte ordningsstadgar att söka hämma förstörelsen och blev detta första orsak till förföljelse som över ett helt år fortgått. Av det misshushållande, ja, rent av ruinerande levnadssättet hade fattigskaran blivit förskräckligt stor, vilket den utblottade församlingen skulle underhålla, och bland dessa fattiga så många mångårigt och obotligt lidande. Jag har därför trott att den nådige guden icke skulle fördöma mig om jag förkortade en obotligt likes hårda lidande. Denna handling är visserligen till sin yttre form stridande mot all lag, men till sin inre bevekelsegrund vilar på barmhärtighetskänsla. Detta känner min Gud, inför vilket jag ytterst
ska svara. Under djup ånger känner jag mig skyldig lida den borgerliga lagens hårda straff för den syndande barmhärtighet jag utövat mot ifrågavarande döda. Ja, rörande Lysén skulle väl människor vilja frånkänna mig uppgifterna bevekelsegrund och kalla den egennyttan i sin grövsta form. Men de som kände hans förfärliga underlivsplåg och våra skriftliga förhandlingar bortförklara icke uppgivna bevekelsegrunden. Mitt brott är stort. Mina fiender har handlat rätt ut i ivriga sökandet. Men till deras samveten ställer jag och frågan. Är det tjänstenitet eller förföljelsenitet som styrt er väg? Hatet, världens demon, är en mandropare. Denne saknar även den ringa trösten att ha varit menat väl med sin onda gärning. Och vilken som är mera tillräknelig, den som utom lagen befriat ifrån elände eller den som under skydd av lagen störtat ut i elände. Därom dömer alena Gud. Vad jag brutit är bekänt inför människor och Gud. Och jag beder eder, mina förföljare, varen barmhärtiga, så som vår himmelske fader är. Låt den edra sanningslösa tillmälen nu tystna och förskona mina oskyldiga anförvanter från detta hatets hjärtskärande skrän. I har vi ju nog mitt brott bekänt, mitt hus förstört, min grav öppnat. Farväl, farväl, och Gud förbarm. Min första fråga till kyrkoherde Lindbäck blir nu. Vidhåller ni den bekännelsen ni nyss föredrog inför häradsrätten? Nej, det kan jag inte göra. Menar kyrkoherde Lindbäck att ni återtar er bekännelse? Ja. I ett brev till landshövding Ekström har jag förklarat att jag vill ändra en del i min tidigare bekännelse. Ja, här finns alltså det brev ni skrev till landshövding Ekström. Då kanske ni själv kan läsa och förklara vad det är ni vill ha ändrat. Ja. Vid närmare eftertanke så har jag kommit fram till att jag vill återta en del av min bekännelse. Och därför har jag i mitt brev till landshövding Ekström skrivit så här. I uppgiften om Lysén bör stå att jag med avseende på hans svåra obotliga plågor nu ut i kommande förkylningssjukdomen bibrakte honom medlet. Människorna skola frånkänna mig rätta bevekelsegrunden och antaga minst hälften vara egennytta. Men ej att jag själv leddes av denna tanke, utan endast av sjuklighetens och obotlighetens tillstånd. I uppgiften om änkan i Huken bör heta att även hon var ett obotligt lidandes offer. Jag hade annars icke meddelat henne av samma droppar. Huvudändamålet har vid denna utövning varit att befria obotligt sjuka från deras lidande. Synnerligt fattiga som av bristande vård skulle lida dubbelt mått. Ja. Motivet var alltså blott att befria obotligt sjuka ifrån deras lidande.
Ja, huvudsakligen. Och med uttrycket mediet menar ni väl arsenik? Ja. Plägade kyrkoherden att vid sjukbesök ha med sig två sorters mässvin, obemängt och arsenikhaltigt? Ja, för de obotligt sjuka hade jag gift blandat vin. Plägade kyrkoherden att vid sjukbesök ha med sig detta sockentyg? Ja. Det giftblandade vinet, blandade ni till detta i denna flaska? Ja, det stämmer. Erkänner ni att ni genom att blanda arsenik i nattvardsvinet dödat Nils Pettersson och Karin Persdotter? Ja. På vad sätt tillgick det att bringa Lysén giftet i mjölken? Det skedde sedan mjölken hade framsatts åt honom. Och det inträffade vid ungefär 2-3 tillfällen. Erkänner ni att ni genom att blanda arsenik i mjölken även dödat Anders Lysén? Ja. Då lämnar jag ordet till allmänna åklagarens representant, länsman Lidén. Herr landshövding, herr domare. Jag frågar kyrkoherden, anser kyrkoherden att det är en svår synd att ta livet av sina medmänniskor? Jag anser inte att jag behöver besvara den frågan. Jag anser att frågan är relevant och anser att den bör besvaras. Det är endast Gud som dömer graden av synd. Tredje söndagen i mars i år sa kyrkoherden i predikan att den måste bli begravd i vigd jord för att kunna uppstå på den yttersta dagen. Anser kyrkoherden att den som dödar sina medmänniskor ska få bli begravd i vigd jord? Som jag förut har påpekat så är hatet världens demon också en mandropare. Jag förestår att vi nu bryter. För att höra den andra anklagade, mamsell Johanna Ågren. Jag får därför be att kyrkoherde Lindbäck föres ut. Och att Fredrik Mandaliasson för in mamsell Johanna Ågren. Ja, mamsel Ågren. Jag antar att ni är medvetna om att det är på grund av ert erkända arsenikinnehav som det nu erkända giftmorden har varit möjliga. Är ni medvetna om detta, mamsel Ågren? Menar domaren att jag skulle vara orsaken till kyrkoherdens illgärningar? Ja, ni var ju åtminstone den indirekta orsaken. Är ni medvetna om att arsenikinnehav är i lag förbjudet? Arsenik, det fanns ju varenda bondgård nere på Dal. Hur tror ni att bönderna fick tag på sin arsenik? De köpte från knallaren som kom ifrån Västergötland. De hade till att sälja allihop. Vad använde man i så fall den här arseniken till nere på Dal? Medicin till kreaturen och ja, som rått och fluggift då förstås. Och det som fluggift ni säger är att använt arseniken? Ja, det är det. Jag har enbart använt arseniken för att ta död på flugor och råttor. För så pass kristen är jag att jag inte vill ta död på mina medmänniskor. Ja, varsågod, länsman Lidén. Ja, som väl alla lägger märke till er så är det något som inte stämmer. För den arseniken som Lindbäck skulle kunna ha skrapat ur i flögfata, det kan ju inte ha räckt till alla de giftblandningar han gjorde. Märkte ni aldrig att det försvann arsenik ifrån flugfata? Nej, det märker jag inte. Och jag gick väl inte och tittade på dessa flugfata varje dag. Och sen hade ni arsenik i er sekretär. Det är bara ni som hade nyckel dit. Och
ni märkte aldrig att det försvann arsenik ur den heller? Nej, det märkte jag inte. Då säger ni ju att Lindbäck ljuger. Jag säger bara det jag känner till. Ni märkte alltså aldrig att det försvann två stora bitar arsenik? Nej. Jag tittar inte så ofta i det lönfaken. Nu kräver jag att ni ärligt säger sanningen. För visst visste ni att det var arsenik bort ur sekretären och visst känner ni till att det var Lindbäck som tog det? Om länsman står här och antyder att jag skulle vara medskyldig till kyrkoherdens illgärningar, då borde han skämmas. Jag har aldrig märkt vad som pågick och jag är oskyldig, det vet jag. Kyrkoherden måste ha fått tag på sin arsenik på annat sätt. Nu säger ni återigen att Lindbäck ljuger. Jag gör bedömningen att i detta skede av rannsakningen kommer vi inte så mycket längre. Så jag får därför be länsman Lidén att formulera sin ansvarstalan. Då får jag be fjärdingsman Olofsson att föra in kyrkoherde Lindbäck igen. Absolut ingenting att säga till. Vill då allmänne åklagarens representant framlägga sin ansvarstalan? Jag yrkar laga ansvar emot Anders Lindbäck jämlikt 14 kapitlet paragraferna 1 och 18 i strafflagen. Att mista livet för att ha avdagatagit Nils Pettersson, Karin Persdotter och Anders Lysén genom arsenikförgiftning. Dessutom yrkar jag att alla kostnader i målet gäldas utav Lindbäcks tillgångar. Jag yrkar vidare laga ansvar mot Johanna Ågren för medhjälp vid arsenikförgiftning och för olaga innehav av arsenik. Nej! Nu kräver jag att ni verkligen tar reda på var han egentligen har fått arsenik ifrån. Hyst på dig! Och du är väl inte med mina sinnesfulla på? Stå inte här och ljud! Hyst på dig! Du har ju stöttat hela dig! Jag vill påminna om att ingen! Vad har du gjort? Jag vill påminna om att ingen! Jag har rätt att tala inför häradsrätten utan min tillåtelse. För att återgå till ordningen, var allmänna åklagarens representant klar med sin framläggning? Ja. Har de anklagade något att andraga i anledning av denna ansvarstalan? Ja, jag vill andraga att jag inte anser att mina pengar ska gälla något som helst i det här målet. Mina pengar! Då får jag be fjärdingsmännen att föra ut det anklagade. Vad säger kyrkoherden om domen? Jag har ingenting att säga. Här behöver tid för överläggning och jag ber nämndemännen komma fram till. Då får jag be fjärdingsmännen föra in det åtalade igen. Nordmarks häradsrätt har nu haft sin överläggning och jag kommer att avkunna rättens dom.
Häradsrätten finner kyrkoherden Anders Lindbäck vara lagligen förklarad skyldig till att i uppsåt ha tillrett sitt gift och därigenom ha avdagatagit Nils Pettersson, Karin Persdotter och Anders Lisén. För detta dömes jämlik strafflagen av år 1864, 14 kapitlet paragraferna 1 och 18, kyrkoherde Lindbäck, att mista livet genom halshuggning. Vad gäller ämbetets förlust tillkommer det den kyrkliga myndigheten konsistorium att häruti döma. Dömes likväl att alla omkostnader i detta mål gäldas av Lindbäcks tillgången. Häradsrätten anser vidare att man säljer Johanna Ågren inte kan ställas till ansvar för vållande till annans död. För sitt innehav av arsenik ska man säljer Johanna Ågren böta 25 riksdaler. Riksmark treskiftes emellan kronan, åklagaren och häradet. Detta utslag ska underställas till Kungliga Majestät och rikets Svea hovrätt för vidare prövning. Farväl, ni vänner. Jag hoppas fortfarande att jag får kalla er så. Ty en man stående i gravens bräck, till honom kan väl ingen hysa ovänskap. Farväl, min ungdom. Även jag var en gång en hoppfull yngling. Men mina åldersdagar har förvandlats i gråt och förbannelse. Jag står här med min olycka och min jämne. Jag hoppas på min Gud, den allgode och allvetande. Jag ber mina forna församlingsmedlemmar att framföra till alla en hälsning från den olycklige som så gärna velat vara deras fader. Hälsa dem alla och alla deras barn. Och Gud välsigne dig. Ja, jag får be fjärdingsmännen att föra ut det dömda. Lindbäck! 8 juli brinner Karlstad och viktiga dokument om Lindbäcksfallet förstörs i branden. En av få byggnader som står kvar är länsfängelset där Lindbäck sitter i cell 51 på andra våningen. 12 juli avsätts Lindbäck av domkapitlet. 8 augusti överklagar Lindbäck domkapitlets beslut med motiveringen att Svea hovrätt ännu inte prövat domen från Långelanda den 20 juni. Ur Lindbäcks skrivelse till Svea hovrätt anför Lindbäck följande: under rannsakningen utemot mig väckta mål har icke ett enda vittne kunnat intyga mig ha bibragt någon gift. Lindbäck får rätt och Svea hovrätt förklarar domkapitlets beslut för ogiltigt. 19 september, skarp och kritisk skrivelse från Svea hovrätt till domhavanden i Nordmarks häradsrätt. På punkt efter punkt riktas anmärkningar mot brister i rättegångsförfarandet vid rättegången i Långelanda 20 juni. Målet återförvisas till Nordmarks häradsrätt. 14 november, ny rättegång i Långelanda tingshus. Ny domare är vice häradshövding Pontus Lagerberg och ny åklagare länsman Arne Bengtsson. Efter hårda och långa förhör erkänner Lindbäck 3 mord och 7 mordförsök. Johanna Ågren ansätts hårt och blir illa behandlad av den nya domaren. Hon bryter till sist samman under utfrågningsprocessen. Målet uppskjuts till 21 december för att ytterligare undersökningar ska kunna göras. På 20 november hänger sig Lindbäck i sina lakan i länsfängelset i Karlstad.